Jag tränar med Djurgården. Kommer direkt från Djurgårds träning, så jag har hållit igång bra tycker jag. Hur tycker du Djurgårdens form är då? Jag tycker den är väldigt bra. Jag tycker de spelar en väldigt inspirerande fotboll, anfallsglad fotboll och gör en hel del fina mål tycker jag och många fina anfall. Spännande, ett spännande trupp, spännande lag. Det blir kul att se vad de kan göra. Du har ju tränat med dem under somrarna tidigare också. Är det någon skillnad i år mot tidigare år tycker du? Ja, det går ju inte att bortse från att det är ett par riktigt stora spelare som är där nu. Såklart att det är ett annat, alltså det är klart, det är en liten annan, det är samma stämning, så det är alltid kul att vara där och det är lika liksom roligt allt att få vara där, men det är klart laget nu är ju lite mer namnkunnigt, det har ju väldigt mycket rutin, har ju väldigt många stora spelare, klart, då gör man ju, kraven blir ju högre liksom, alltså det är klart, de har ju sett ju ribban väldigt högt, det har man gjort, det gör de ju när man har varit liksom, så pass stora karriärer som många de har haft, så det är klart det, man märker väl att ambitionsnivån är max tycker jag, den är många spelare som kräver liksom maximalt av varandra.